Tack så sjukt mycket för att du var här. Ja, tack själva. Alltså, det finns... var ju helt fantastiskt att få se dig köra. Du är ju alltså en mästare på att köra grävskopa. Men detta var lite klurigt, det var det faktiskt. Ja, fast du har ju inte ett sönder någonting. Nej, inte än. Men det jag tänker på också, det har varit en fantastisk service just det att du har hoppat ut, du har haft idéer, du har hjälpt till på alla fronter. Mm. Och just den här arbetsmiljön med den här maskinen ute på en sån här plats, det har ju förhöjt bygget enormt och alla kommer hit och bara wow. Ja, så... ja alltså det är ju verkligen knäpptyst. Ja. Det känns lite sorgligt att snart vår resa slut med Hudding och Taigonen. Alltså jag hoppas vi får hitta nya projekt. Du måste komma hit igen med Taigon. Vi bygger nog mer. Ja, kan vi säkert lösa. Ja, tack så mycket. Och så Sixten. Visst är han Sixten? Mm. Ja. Och Sixten. Ja, men Sixten. Gud vad vi kommer sakna Sixten. Jag tänker mig bara kommunikation med byggarna. Alltså den är ju helt oslagbar. Speciellt när man liksom ska, ja som de står där uppe nu på stegen och vill ha sänkt lite. Bara man dörren öppen och bara, ja men sänkt lite. Viskar de bara. Det är riktigt skönt att slippa det. Ja men alltså det har varit ovärderligt och... en liten lätt sorg. Vi ses igen, Taigonen. Jag hoppas att vi blir tusentals fler av dig ute i byggen. Ja, jag säger samma lika. Ja, men tack så jättemycket. Tack. Ja, tack själv. Hej, kapten. Hej, Dan. Hej, du. Hej, du.